Ja, nu sitter vi här med självaste Henke Larsson. Hur är läget, Larsson? Ja, det är jävligt bra. Det är kul att vara tillbaka alltså. Ska du starta idag eller? Ja, det ryktas om det alltså. Det ryktas om att man ska peta Gudetti faktiskt. Men hur är känslan så här innan match? Du är ju van efter många mästerskap. Är det spänt? Nej, det här är någonting extra känner jag. Jag känner att tidigare år har vi inte varit på topp, men nu kommer det ske. Alltså. Det blir guld tror jag på år alltså. Hänger du en kasse idag eller? Minst två. Ja, det låter ju helt underbart här. Ska vi... Nu taggar vi till här tycker jag. Sonen kommer ta en också tror jag alltså. Jag tror på Jordan alltså. Henke Larsson på start ska jag meddela.